Låt oss byta ämne. Det är 100 000 barn upp till 18 år i Sverige som är för tidigt födda. Forskningen går jättesnabbt framåt skulle jag vilja påstå. Och vi kan rädda allt fler för tidigt födda bebisar till livet. Men idag på Världsprematurdagen så ska vi tala om den här uppföljningen och skolgången. Vad händer med den här gruppen barn och vad behöver de för stöd i livet? Välkommen hit, Kajsa Kaiser, vår alldeles egen barnläkare. Ja. Säga, fast du kommer direkt från nattskiftet, eller hur? Jag jobbar ju faktiskt till vardags på, som nyfödelsläkare. Så jag jobbar med de här barnen. Det här är dina frågor. Välkommen också Carl Rombo, ordförande för Svenska Prematurförbundet. Tack. Ja, och du hade ju inte en tanke på att ägna dig åt det här för en tid sedan. Men nej, vad hände? Det är nog sant. Jag tror att vår första graviditet, om man säger, min dotters storbror gick alldeles utmärkt. Så vi tänkte inte på att något skulle kunna ske. Men helt plötsligt i vecka 23 så fick min fru ökade sammandragningar och blev väldigt trött. Och sen så i vecka 24... så åkte vi in till SÖS och sen kom vi inte hem på 4 månader. Därför att vårt barn kom på KS 2 dagar efter. 24. I vecka 24. Mm. Och man, för tidigt födda brukar man räkna vecka 37. Va? Alla under vecka 36 plus 6 är ju för tidigt födda. Hur gick det för er när hon var liten bebis? Alltså som familj då till en sån här liten pytte, till en liten pyttebebis så får man bo på sjukhuset. Därför att det här barnet behöver intensivvård egentligen, under flera månader. Under lång tid. Och på den tiden så var också uppföljningen lite mindre liksom utvecklad. Så att när vi kom hem, då var det mycket vi som styrde var hon skulle någonstans och vårdkontakter och så vidare. Så, här, så att det var en lång period av ganska utdragen stress. Ja, för, Kajsa, vad händer med de här barnen när de just lämnar nyfödighetsavdelningen och ska hem till mamma och pappa? Får man någon hjälp? Ja, alltså det är ju som Carl säger att det är en period av otroligt intensiva åtgärder där man liksom räknar tiden i kvartar liksom på något sätt för att barnen är instabila och liksom kan sväva under långa perioder mellan faktiskt liv och död. Men sen så går det bättre och bättre och de är stabilare och större och när de kan äta och andas ordentligt, kanske helst utan syrgas, så får de gå hem. Sen har ju vi följer upp då lite mer i början, men sen tar liksom BVC över med växt och med allmänt mående. Och sen tittar vi på barnen vid 2 år och 5,5 år med barnpsykologer och sjukgymnaster och ser på deras utveckling. Men det tror inte jag, det kanske inte ni hade kommit igång med. Nej, det var inte vi med om, men det har vi varit med om att liksom få fram. Det tycker jag är himla bra. Att, men du, vad är det för, finns det något mönster? Barn som föds så här tidigt, får de problem med sig i när de har lämnat sjukhusen och resten av livet kanske? Eller ordnar det upp sig till slut? Ja, det där är en avvägning. Alltså, men det är klart att vårdas man 4 månader på sjukhus så sätter det ofta spår. Och man kan säga att just där är det extremt för tidigt födda barn. De är under vecka 28. Och det är ändå 500 barn per år som föds så tidigt. Din dotter bland annat. Ja, min dotter. Mm. Då är det nog så att det kan vara klokt att ändå ha med sig den här diagnosen senare i livet och in i skolan. Därför att 2/3 av de här barnen behöver ändå särskilt stöd när de börjar skolan. Och vad handlar det om för några problem som man bär med sig? Alltså det är mycket så handlar om exekutiva funktioner när man pratar om arbetsminne, att hålla fokus, att skifta fokus, att sortera ut det som inte är relevant. Alltså visomotoriska koordinationsgrejer mellan öga och hand. Det är ganska subtilt, men sammantaget så kan det ju bli jätteproblem i skolan. Och det är viktigt att man upptäcker tidigt. Alltså tidiga insatser är verkligen A och O liksom i det här. Och det är ju väldigt onödigt eftersom diagnosen är känd redan från födseln att man inte skulle sätta in de där insatserna. Man har ju gjort, man har tittat noggrant på barnen födda från 04 till 07 under vecka 27 i Sverige. Jättefin, jättestor studie på alla möjliga sätt har man tittat på de barnen. Och då kunde man se att då under vecka, egentligen räknar vi extrem prematuritet från vecka 28. Ja, men just i den studien är det under vecka 27. Mm. Och då har en tredjedel har inga eller lindriga svårigheter. En tredjedel har måttliga och en tredjedel har svåra. Så vi vet liksom att som grupp har 2/3 sådana svårigheter att de kommer behöva stöd i skolan. Mm. Och det är också en patientgrupp, de här som pratar om exekutiva funktioner. Det är ju lite det som barn med ADHD också har svårt med. Det som skiljer de här patienterna är, liksom, beter sig på ett annat sätt. De är ofta tillbakadragna, blyga, gör inte så mycket väsen av sig. Men har svårt också med social kontakt. Eller kan ha. Det är ju ett jättepanorama såklart eftersom en del klarar sig utan komplikationer och andra har haft mycket mer svårigheter under intensivvården. Men därför så tycker väl vi att de kan, är lite svårare att hitta fast de är ju egentligen kända. Och de är numera
på alla fall de flesta neomottagningar också uppföljer det, alltså vi vet om det. Men kan det finnas något liksom, psykosocialt perspektiv av det att man som förälder faktiskt, nu lägger vi det här bakom oss. Jag orkar inte med att, nu är mitt barn levande och här och nu, jag orkar med, inte med att tänka på det här med sjukhus längre. Och så. Ja, och man måste ju liksom bejaka det självklart. Mm. Men om man inte tar med sig det här så kommer man inte kunna ha några preventiva insatser. Och idag är det mycket föräldrarna som ska vara informationsbärare in i skolan och berätta att mitt barn är för tidigt fött. Mm. Vi vill väl egentligen att föräldrarna ska befrias från det där ansvaret. De har kämpat nog tillsammans med sina barn. Först skulle det här barnet överleva, sen skulle barnet inte få några komplikationer. Alltså någonstans känns det rättvist att de ska få, för en gångs skull, det ska gå av sig självt bara. Men kan man inte lägga in varje år så blir man kallad till kontroll och snack? Jo, vi vill ju det, att skolläkarna faktiskt i sexårsverksamheten ska träffa alla för tidigt födda barn för att se om de behöver hjälp eller inte. Och då måste man också flytta över dem, som du säger, från landstinget in i skolhälsovården. För då har ju vi redan en färdig utbildning, så vi vet. Det är bara det, skolan vet inte det. Utan skolan väntar lite på att det sen blir problem. Så det är väl det som är i årets tema, att vi vill ha en bättre, ja, och en bättre att start inte för barnen i skolan, eftersom vi vet att de behöver hjälp. Det låter som en framkomlig väg. Jag hoppas det. Lycka till. Tack. Och hälsa hem också. Hälsning till en dotter. Ja, tack så mycket. Hon är väldigt glad. Ja,